Det här är en parodi på olika youtubers. Och den här videon är inte för att vara taskig mot de här youtuberna. Det är bara för barn. Att det ska vara något roligt. Hallå, jag ville bara störa dig en snabbis. Se till att du stör mig inte. Nere, så kommer du få notis varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Okej? Okay? Hallå där alla Pandai-detektiver. Idag ska du och jag och försöka slutföra det här mysteriet med den hemliga mannen och spelmästaren och jag och tidsmaskinen och du pyramiden och jag. Du har väl inte missat att du kan hitta min grymma merch på Pandai.se. Au! Så mina vänner, då är vi tillbaks i tiden. Tiden då spelmästaren och jag Tomet. Ungar, samling. Nu börjar vi dagens lektion. Välkomna till en helt ny video! Idag ska vi göra något av det sjukaste vi har gjort på den kontinenten. Vi ska spela kull. Vi har ju lite regler. Oscar som är blå, han ska bli kullad av Victor som är det röda laget. Det röda laget kommer att få ledtrådar för att det ska bli helt omöjligt förstås. Blå laget kommer att få 10 minuters försprång. Det röda laget har alltså 10 minuters blå laget vunnit. Enklare än så kan det ju inte bli. Men nu börjar det stora äventyret. Okej, nu är det lite bråttom. Videon är igång och jag är på rymmen från Viktor. Känns ju inte riktigt lika läskigt som att vara på rymmen. Eller hur, Kalle? Va? Ta bild med! Nej! Ja! Och jag gömmer mig från min bror så du får inte säga till Viktor vart jag är någonstans. Ja. Nej. Här är jag här. Bara och se. Så jag är på tunnelbanan nu till Piccadilly Circus. Jag vet att det finns ett McDonald's. Här då, GB anmäls för Piggelin Fiffel. Jag såg Piggelin Fiffel och kände... Jag såg Piggelin Fiffel. That is my cue. That's my cue. I'm coming back to Piggelin Fiffel. Okej, så GB anmäls för Piggelin Fiffel då.